Idag når vi en milstolpe i stationshusen-projektet vid Sättuna torg. Vi kommer att tända facklor för att signalera att nu tar vi första spadtaget. Nu kommer bygget igång. Väljer du att bo här i stationshusen så har du tåg, bussar och pendel tvärs över gatan. Du har nära till Uppsala om du vill åka åt det hållet eller till Stockholm. Eller någonstans där mitt emellan. Sättuna torg ligger ju precis granne med Märsta station. Och här har ju vi väldigt stora planer. Stationen kommer byggas om till ett stort resecentrum. Och på andra sidan spåren kommer vi bygga ett helt nytt bostadsområde, förhoppningsvis de kommande 10 åren, med flera tusen bostäder.